Tjö! Jajamän. Hej på er! Tjena! Hej! Ja, precis. Okej, du börjar. Ska jag börja? Du börjar. Nej, cut! Vadå? Säg då! Okej, vi är på väg till en stad utanför Örebro. Nej, det är ingen stad. Det är en by. En by som är övergiven. Den har övergivits. Skithäftigt. Logiskt. Folk har alltså dratt ifrån. Nu kör vi om. Tiden. Paus. På 1900-talet. Nu lät det sig inövat igen. Ja, på 1900-talet. Det låter som en skolfröken. På 1900-talet började den här fabriken i den här byn som kallas Björnhammar. Skärp dig. Känner du nu att du måste ur den här komfortzonen? Hej då till! Cut! Nu blir det jobbigt. Det är vad jag än kommer säga nu så kommer det låta. Nej, men det kommer bli bra så. Okej. Okay. Det hon vill säga är att på 1900-talet så... startade en glassfabrik. Precis. I den här lilla byn som heter Björnhammar. Flyttade ju dit folk för att de skulle jobba på den här fabriken. Och sen så blev det ju även en annan fabrik sen också. Så det var ju två industrifabriker. De var typ över 100 pers som jobbar där. De var typ 100 pers. Ja, men vi behöver inte veta sen om de var 105 eller om. Nej, de men det var 132. Nu ringer det. Vad var vi? 100 personer? 130 personer. Ungefär. Var det 1970. 1970. Men sen har det trappats ner på grund av att fabriken har ju... gått dåligt. Ja, det har gått dåligt för dem. De har varit tvungna att sattas i konkurs till slut. Men det har faktiskt jobbat personer där till 2014 senast. Ja, det är fan 4 år sedan bodde det folk här alltså. Ja, 15 personer tror jag det var som... Då vill jag veta vart de bodde. Ja. För jag, bilderna jag har sett är helt... helt moko. Så är de, bilderna. Precis så. Träna på den. Känner inte honom. Vad ska vi mer säga? Vi ska säga... Då fanns det en matbutik, en livsmedelsbutik där, Ica. Så jag hoppas att jag kan, att vi kan gå in där. Ska jag handla? Jag har med mig kortet. Men allting är ju väldigt vandaliserat. Så det är inte, allting är inte kvar så som det var i andra huset. Det är det som är lite tråkigt. De har ju tagit allting som går att använda. Samtidigt är det ganska så bra. Ja. För om det ligger på koppartak på taket. Är det bra om man någon tar bort det, så får de betalt och sen så går det ut i systemet igen så går det bli en nytt tak. Ja, det är ju bättre att det används. Alltså, samtidigt så är det ju bra då kanske. Jo, men det är väl bättre att det används för det är ju ingen som kommer flytta dit eftersom att det är ganska stor pendling. Jordens resurser. Du vill ju köpa det, säger du. Nej, det var du som ville göra det. Så vi gör det här björnland med massa björnar. Det kan finnas någon som bor kvar också i den här lilla byn. Ja, då ska vi fan intervjua den personen. Fan, jag ska klippa in lite bilder här. Får ni se hur det såg ut förr i tiden. Det är lite skillnad. Det behovet är liksom... Alltså vet ni vad det godaste jag vet? Det är verkligen det godaste jag vet. Subway cookies. Jag smakar en... Gå till Subway, köp en cookie. Then you know. Är du med då? Är du med? Ja, nu då, ljudet. Kör vi! Det är dåligt. Men då fick man ljudet där. Sure. Hey, cool. I want you. Used to paint my mind lines, standing on rainbows, playing it cool. I found this in nature.
Det är ju den industrin, eller? Som de jobbar på, antar jag, eller? Nej, här är det ju... Här är det ju... Ja, men de har förvaring där. Det står ju... Okej. Först kanske. Lite snabbt. Bruksgatan. Fan vad sjukt. Det är helt öde. Området är övervakat. Ja, det är för att man ska vandalisera det då. Så. Jag spikar så sitter vi. Vi kör väldigt snabbt. Spikpunka. Mm. Det ser ut som folk har kört där förut. Ja, där bor det någon. De har ju för fan solceller på taket. Men nu är vi framme. Jag filmar rätt på. Nu är vi framme men vi kommer inte in. De har barrikerat dörrarna. Så vi borde folk. Den där, det får nog spänna åt den. Det bor ju alltså folk här fortfarande. Ja, vi såg att det var några som bodde i ett hus, en lägenhetshus. Och de hade ju... Och lägenheterna bredvid var ju helt sönderslagna. Ja. Och så bodde de i en lägenhet bredvid där som var... Vi kan inte gå in, de har ju låst allt, de har ju barrikerat för alla jävla dörrar. Vi kommer ju liksom inte... En gång. Hallå? Hallå? Någon hemma? Nej. Nej, vi får åka till, vi åker vidare. Ja, vi får åka kolla lite. Vi får åka titta lite. Det är ju värsta fina forsen här. Ja. Nu, alltså, nu kommer vi till, det måste vara här, den här gatan. Lyckliga gatan, hur finns det en gata som heter? Ja, det är här. Som inte är så himla lycklig längre. Men det är ju faktiskt brevlådor där. Området där kameraöverbevakat så var det överallt. Ja, det verkar som att de har koll på så att man inte förstör. Brevlådor. Det står ju en soptunna där. Ja. Det blommar, ja. Det är ljus där. Det är någon som bor där. Det är någon som bor där. Är det någon som... Ja. Det lyser där. Det är någon som bor där. Det lyser där. Det är helt sjukt. Här är det faktiskt lampor också i fönstret där. Och trä. Det är som att de börjar bygga i ordning där. Rökning förbjuden. Här borde det definitivt inte vara. Inte? Du ser ju det lampa och gardiner och... Ja men du ser ju snön där. Det är inte någon... Ja, du menar så. Det är... Här är det någon som bor, ja. Det ser ju jävligt död ut men... Det bor ju säkert, det löser ju dörren. Ja, det är ingen lisa. Det gjorde det faktiskt. Här är det ju, det lyser där borta med. Ja, fan eller. Och det står ju sådana här soptunnor här överallt, som att de nya typ. Men det ser ju ut som att det är någon som bor också då, eller? Men det är jämndraget överallt. Ja, alla är jämndragna. Allt är persiennerna nere. Kör fram där, ja. Står rökning förbjuden på alla dörrar. Det var någon som har gått där, såg det ut som i snön. Det står en bil där. Ja, där är det en bil. Det bor alltså folk. Varför är det folk som flyttar hit? Det konstigt det känns. Det känns jättekonstigt. Är det någon som vet varför de flyttar hit kan ju någon skriva det till oss. Så att vi kan förstå varför, för det här är ju, alla hus är ju typ sönderslagna också. Ja, stanna lite här. De är tråsiga. Du ser alltså fönstren är liksom sönderslagna överallt. Allting är ju helt förstört.
på de flesta husen. På det huset. Företaget i alla hus. Allting är ju helt igenstängt och... Samtidigt vill man inte gå fram där, så sen är det någon där. Bara, tjena! Hej, vi är lite nyfikna på varför du bor här. Ja, men då går vi in på deras tomt. Och det ja, det liksom... vill vi inte kanske göra nu. Så behöver vi måla om den chocken, tror jag, i alla fall. Vi behöver göra någonting. Ge till den lite. Men det ligger väldigt fint, för det är en å precis här. Så kanske på sommaren att det är väldigt fint då. Men jag skulle inte välja att bo i ett hus som är halvruttet. Nej. Där går den. Vart då? Nej. Det går en där med en hund. Oj, hon kollar väldigt skumt på oss. Hon tycker vi är väldigt konstiga. Nu är det några här och glor igen, tänkte hon. De är så nyfikna. Hej. Hon vill inte hälsa på oss. Hon gick så fort. Jag behöver vinka. Alltså, om man tänker huset i sig. Det ser så här. Jag inte. Tänker typ Emil i Lundeberga. Ja. Emil! Ja, men alltså, de är ju inte... Sådana hus liksom. Det är inte hur gamla hus som helst. Det är vissa av dem. Nej, men typ 1430 eller någonting. Skoja. För de husen var jätteförstörda. Men det var ändå låg på en liten cykelväg, tror jag. Det verkar som att de har rivit, eller det. De har ju rivit jättemånga hus där borta. Jag hade sett fram emot att se dem. Det här ligger i en liten by bredvid. Den andra byn. Buen. Det är brunnit. Sakta ner. Vi kunde se. Det är nog brunnit, tror vi. Ja. Ska vi gå in där eller? Nej, det ska vi nog inte göra. Inte när det har rasat in så mycket. Du kan gå. Hallå, vi hittade ett slott. Bosses slott. Det är Bosses slott. Wow, vad coolt. Så här vill jag. Ja, det är min syster också. Men gud vad sjukt. Titta, det är någon som bor där. Man kan åka runt där som... Ja, men en fontän i mitten. Men alltså, vi åkte bara... Vi tänkte att vi åker till Vingåker. Och sen åkte vi på en liten miniväg med massa hästar och allt. Och så hur det så kommer det här. Jag vill veta historien bakom den där människan som har byggt det här stället. Ja, och vilka som bor där nu. Han vill inte vara med. Jo, han är så. Fullt upptagen med sin telefon. Jag har svarat. Vi drog till Vingåker. Fan, det var ju fail. Vi fick inte komma in. Det var ju låst överallt. Ja. Fail. Men vi hittade ett slott. Vi hittade ett slott. Och vi såg en fasan. Eller en gås. Eller vad fan heter det? Vad fan heter det då? Det var en trana. Trana heter det. Men vi går in på Vingåker nu, tycker jag. Kom då. Sandra. Var du skrams? Jag blir helt snurrig när jag går in där. Men du får ju gå på ett ställe i taget och kolla vad det är för märke lite. Jag hittar strumporna. De roliga strumporna. Där borta är det ju här. Fan, det är snurrig som fan alltså. Är det här en damhatt eller? Jag vill ha en sån här. Är det en damhatt? Jag vill ha den också nu. Nej, jag vill inte ha. Det är tiger. Ja, det var cool. Jag går hitta. Well, hello there. Tjena. Fan, det var knäppt. Du som är naken, eller? Stäng för fan, man kan se. Jag blir snygg som fan. Ja, jäklar alltså. Är du hungrig? Jag är hungrig. Så. Jag ska boka flyg nu. Oj. Vi kollar på flyg till Las Vegas. Jag hittar den. Eller fan. Jag hittar den. Ja. Man kan dyka i en tank. Man kan dyka? I Dubai kan man dyka i en tank fullt med hajar. Vet du vad de har mer? Nej. Okay. Vattenland där. Ja. Eller där ute på palmen. Ja. Det är den största vattenbarken. Och där kan man också dyka med hajar. Fan, jag vill dyka med hajarna. Hajarna vill jag dyka med. Ska du skita?
Fy fan vad äckligt. Så annars kan du bajsa. Usch. Tjejer bajsar inte har jag hört. Skäms du nu? Sandra. Sandra skäms. Jag sa att hon bajsar. Då stod hon där och lyssnade. Kul. Hej! Tja! Vi sitter och käkar frukt. Granatäpple, apelsin och jordgubbar. Okej, okay, nu förstår ni. Goda med faktiskt. Fan vad du smaskar. De är ganska goda för att när de kommer till kärnorna så vill man ha spottat ut det. Ja. Man spottar på det själv. Tack och hej! Leverpastej! Hej då!